det var, vem var det? Det var ju någon. Är det rum där borta? Jag gillar också att det finns ett kaffe. Typ te till dem som man vill få upp. Hej Annie! Hej! Vi är här! Det är ingen annan här. Ingen annan var här som vi kom hit. Och alla dörrar är öppna. Inklusive ytterdörrarna. Och ingen är här. Och ingen har varit här på några timmar. Vi ska hitta en butik. Inte. Nej, nej. Men nu har vi köpt lite ägg. Och lite bananer. Och nu ska vi äta någonting. Totally den bästa middag en långfredag kan bjuda på. Totally. Så nu är långfredagsmiddag. Vi har ett otroligt vackert och välutrustat kök. Jag ska steka mina ägg. Så nu får du inte störa. Nej. Hej tjej. Slå för det. Middagen är serverad. Alltså det här kan vara den mest spännande situation jag ever varit i. Det känns som att så här, det känns som att göra inbrott i ett hus. Du vet, som att det här är vårt hus nu. Men de har alla features av ett hostel. Alltså du vet, det ligger liksom broschyrer här och där. Det är inte bara ett sovrum. Men det är ingen personal. Och det är liksom 421 rum. Ja, men silverware. Alltså jag vill ha en vanlig. Okej. Okay. Glad påsk hörni. Glad påsk. Glad påsk. Så jävla bara. Ja. Och nu går det inte att. Ja. Nej men ja. Den går liksom inte att. Lovar att jag hänger med oss. Du kan lova att prova så att vi inte blir inlåst. Ja. Hej. Hej. Det är sådär spännande igen. Filmar du? Ja. Det är sådär spännande igen. Vi vet inte om ytterdörren är låst. Vi hoppas att den här dörren går att låsa. Vi vet inte om någon kommer komma ikväll. Vi vet inte om någon kommer komma imorgon. Vi vet inte om alla går härifrån. Om vi någonsin tar oss in igen. Så imorgon blir det ett äventyr. Våra vänner, vi vet inte om de kommer mitt i natten. Om de kommer vet vi inte om de tar sig in. Vi vet inte om vi vill låsa så att du vet inga inbrottstjuvar eller våldtäktsmän tar sig in. Eller lyxmördare. Eller om vi inte vill låsa så att våra kompisar tar sig in. Dagens svåra. Dagens till och just nu så håller vi på med detta. Ja, vi bäddar sängarna för att allting var obäddat. Jo, förresten, hej. Det här är inte vårat rum. Utan vårat rum var använt och hade en för lite säng. Så vi valde ett rum. Och tog det. Det är inte som att det är någon annan här. Nej, så vi tog det finaste. Vi tog det finaste. Kom, vi visa runt. Badrummet. Visa badrummet. Oh. Det är en bubbelpool. Ja, ah, Jenny. Det är en bubbelpool. Ja, ser ni? Och en dusch. Och en dusch. Och vi har en toalett. Det är ganska fancy också. Mm. Och nu ska vi på ett så att säga mission ner till källaren igen. För att nalla åt oss fler sängkläder. På återseende. Nu är vi på väg ner för vårt mission. Eller ner till vårt mission. Vårt mål. Ooh. Det var lite bättre nu. Nu kändes det inte riktigt lika spooky här. Det var roligt att vi också bara, vi tänder det bra. Nu kommer det någon! Någon kommer! Någon kommer! Nej, det är våra kompisar! Nej! Nej, vi trodde att det var någon som skulle komma. Vi har inte träffat någon annan. Det är ingen här, vi har inte kikat in. Vi har bara snott ett rum. Vi kom i fem och ingen har varit här. Är någon din här? Jag ska bara snacka. Ja, gör det. Kom. Nu kan vi verkligen se till så att det är låst. Ja, nu sova. Inga våldtäktsmän. Eller mördare. Någon kan ha övergett huset. Och det är vårat nu. Det är oklart. Ja. Där är de. Alltså våra kompisar. Ja. Det känns som att den där bilen tillhör någon som jobbar här. Men vi vet inte. Mm. Den personen kan ha blivit sjuk. Family emergency eller mördad. De enda möjligheterna. Om mitt parti håller på att dö. Det är tråkigt vilket tom. Men ja. Äventyret har börjat.